Johnny, lite läskigt när det är mörkt tycker jag. Nej. Jo. Nej. Ska jag berätta vad som är läskigare än den läskigaste skräckfilmen då? Ja. Vad? En näshårsklippare i mörkret. Va? Varför har du den med dig? Jo. Jag skulle göra det lite läskigt så här på kvällen. Nej. Johnny. Fan, han är läskig. Johnny, du kan inte bara springa från mig för det var ju läskigt. Var det snyggt då? Rent nu. Johnny.